Välkomna! Kapitel 4 i GSF Lärartips. Jag heter Isabel, och här har jag med mig Jonas Bäckelin. Känns väldigt amerikanskt nu, men det är för att vi har varit med om något som heter Google Certified Innovator Academy. Och där så hade vi kursledare som hade kommit från Amerika, men vi hade även en hel del deltagare. Så vi kunde ju inte låta bli, utan reportaget idag är ju 3 stycken deltagare ifrån Innovator Academy. Och vad kommer hända mer? Ja, och sen ska vi prata lite grann angående App Hub. Vi kommer att visa er liksom hur det ser ut och vad du kan få nytta av det. Vi vet att det finns väldigt många applikationer ute. Det är väldigt svårt att veta vad ska jag vända eller inte. Så App Hub hjälper dig hitta det bästa verktyget för din klass och din lärningsutmaning. Undervisningsutmaning, säger man. Perfekt. Vi har väldigt lång reportage. Vi hoppar in i det. Yes! In i reportaget. Så, hej och välkomna till reportaget. Och Isabel, vilka har vi med oss här? Vi har 3 av våra 8 svenska innovators, nygräddade innovators från den sista Google Academy som hände förra veckan uppe i Stockholm. Så vi har med oss Richard, Petter och Raquel som kommer alldeles strax berätta om sina projekt och deras upplevelser på The Google Academy. Men hur ska de göra detta, Jonas? Jo, då är det ett sätt att få fram det. Det kallas för Pixlr Storyline. Och då börjar man precis som i en saga, det var en gång. Men sen så tittar man också på det här. Vad är det för nya möjligheter man har fått med hjälp av den här lösningen eller utmaningen som man vill börja ta tag i? Och efter att man har tittat på dem så tittar man på vad gav det här för någonting? Så slutligen, slutet på sagan, när alla levde lyckliga alla sina dagar, vad hände då? Och detta känner vi igen från våra pixelhistorier, liksom filmer, våra favoriter, till exempel Toy Story och allt annat. Så ska vi börja? Ska vi låta dem prata? Ja! Richard, take it away! Hej, jag heter Richard Hallinen och jag är en Google-konsult hos Online Partner baserad här i Stockholm. Och när jag ansökt för Innovator-projektet, mitt projekt var att hur kan vi implementera programmering på en jämn nivå på skolorna så att det är tillgängligt för alla typer av lärare och elever på olika nivåer. Men efter min intervju med en lärare innan akademin och efter några timmar på akademin, jag märkte att jag satte på helt fel problemet. Det som kändes viktigare för mig och viktigare generellt är att elever lär sig att bli bra digitala medborgare. Och så min Pixlr-historia började. En gång i tiden var Katie en lärare som var orolig över hur hennes elever förstod alla riskerna involverade i daglig internetanvändning egentligen. En dag, hennes skola fick gratis tillgång till min app, Interware. Och det är en levande social medieplattform som går tillbaka kulisserna och visar de här mörkare sidor av internet och social media och tittar på algoritmen som ligger bakom allt. Interware har också realistiska webbaserade scenarier som är lämpliga för olika åldersgrupper. Så efter ett tag, Katie och hennes lärare började känna sig att deras elever började lära sig de här viktiga kunskaper de behövde för att vara fantastiska digitala medborgare. Då fick de skills, kunskaper som håller ut, som underlättar deras framtida liv, inte bara på en tekniskt sätt, men socialt också. Och de här 3 dagarna på Innovator Academy kan jag säga var 3 av de bästa av hela mitt liv. Vi skapade en jättetrygg miljö där vi uppmuntras att misslyckas. Och jag fick så mycket ut av alla lärare som var där. Alla hade samma mål för att göra någonting, hjälpa varandra. Och den där gemenskap vi hade kommer jag aldrig glömma. Det var helt enkelt en fantastisk upplevelse.
Fantastiskt, verkligen. En lite så här kultur som man har i Google, det är att man använder något som heter snaps. Har ni sett det någon gång? Så att istället för att applådera så tar vi nu snaps och rycker. Och så går vi vidare direkt med Peter. Jag är ju väldigt glad för att vara här idag. För jag har ju två av mina före detta kollegor som medverkar här, vilket är helt fantastiskt. Jag har jobbat med Isabelle på Säbygymnasiet. Vi satt ju även kontoren bredvid varandra. Och jag har även jobbat med Richard på Online Partner. Så det är ju halva gänget har jag redan jobbat med. Men nu jobbar jag som verksamhetsnära IT-pedagog på Malmö stad. Så jag har ett helt område med cirka 15 skolor totalt. Och så jag är ute i verksamheten och ger stöd i hur skolorna kan jobba inom den digitala världen. Och det är helt fantastiskt spännande. Utan att överdriva så tycker jag att det är ett helt underbart, fantastiskt och roligt arbete. Som Isabelle sa, jag är ju helt nybakad som Google Innovator. Och som Richard sa, alltså det mest fantastiska är ju verkligen att träffa alla superhärliga människor från olika delar av världen. Och genom det så får man ju ett väldigt bra och brett kontaktnät och kompetenta pedagoger då. Vilket är en stor fördel. För jag tänker ju någonstans att alla vi personal i skolan, vi står ju för som jobbar i skolans värld, vi står ju för liknande utmaningar. Och vill jag kontakta min nya kompis Richard Sparks som jag lärde känna genom Innovator och se hur de jobbar i den engelska skolan, så kan jag göra det snabbt och enkelt genom ett hangout möte så som vi har idag. Och som Richard också var inne lite på, man ska ha det här karaoke mindset, att man ska försöka vara komfortabel genom att inte vara, eller man ska vara komfortabel när man inte är komfortabel. Alltså be comfortable with being uncomfortable. Jag tyckte om det. Jag tyckte man kände sig väldigt trygg där. Men nu över till mitt projekt. Och projektet som jag ansökte med, det var ju att använda digitala verktyg i skolans värld för att spara tid. Och det som jag slutade med i dag tre efter Google Innovator, det var hur matematiklärare kan lära sig mer om digitala verktyg och hur man kan använda dem i klassrummet. Så att från första projekt till det projekt jag har nu, så är det ett ganska stort steg. Och för att dra mitt projekt i en Pixar story, så är det som följande. Så en gång i tiden så fanns det en entusiastisk matematiklärare. Han försökte hitta information om vilket digitalt verktyg som fungerar för honom och för hans elever i klassrummet. Och han hittade The Digital Math Inspirator. Alltså den digitala matematikinspiratören. Och det här är en plats på YouTube där matematiklärare kan dela med sig av de bästa digitala verktygen och ge varandra inspiration. Så tanken är att det här ska vara en YouTube-kanal då. Och det här digitala verktyget, eller YouTube-kanalen, den är en fördel för lärares arbete, så att de inte behöver omvärldsbevaka och leta upp eller testa för många olika digitala verktyg inom deras ämne för matematik. Och jag tänker så här någonstans, att det här är ju en förberedelse för eleverna, att de ska bli en 21st century student, som är så inne och säga just nu då. Men till slut så fick då den här läraren som letade efter nya digitala verktyg till sin klass i matematik,
han fick inspiration och ny kunskap om hur man kan använda digitala verktyg i klassrummet. Och därefter så slutar den här historien med att efter att han fann The Digital Math Inspirator på YouTube-kanalen så har han hållit i mycket bra matematiklektioner med digitala verktyg. Yay! Tack. Och sist men inte minst, min liten viking, Rakel. Kom ihåg att sätta igång din mic. Och kan du berätta lite grann angående vem du är och var du kommer ifrån och din projekt och så vidare. Varsågod, Rakel. Tack, min bästa coach Isabel från Innovator. Vi träffades ju som sagt bara förra veckan. Och för mig var detta något av det häftigaste jag varit med om. När jag kom dit så hade jag ju tänkt ett projekt som var att hur skulle det vara möjligt för elever att upptäcka den där glädjen i att lära för att ta en aktiv del i sitt eget lärandeprocess. För jag upptäcker mycket att det är betyg och det är poäng och man tappar den här glädjen, den där lilla spark in the eyes. Att, ja. Och då var det min utmaning. Hur ska man få tillbaka den här glädjen? Det är ett otroligt stort projekt. Och det var lite overwhelming. Men jag tänkte, okej, jag satsar. Och det som jag kom fram till efter 3 dagar. Det var ju att våga tänka stort. Att inte kanske ha hela lösningen just nu. Det var jobbigt. Och det var många gånger lite frustrerande att inte ha kontroll. Men att våga se möjligheter. Att våga tro på att vi faktiskt kan påverka skolan och lärandet och att vi faktiskt inte behöver acceptera det som det är i skolan utan att vi finns så många duktiga pedagoger och det finns så mycket bra som vi skulle kunna ta till oss. Så det blev en liten, min tanke är att det ska bli en liten add-on på Drive där man kan som elev själv känna och sätta en liten bedömning på sitt lärande. Och nu ska jag ta min lilla Pixar-story, hur den här sagan blev när jag slutade. Det var en gång en elev, Sandy, hon går i årskurs 3. Och en dag så kommer hennes lärare och säger att hon ska skriva en rättelse. Och Sandy får ju ångest och panik för hon känner sig helt värdelös. Hon kan inte skriva för hon har bara fått höra att hon stavar fel och det blir inte bra. Men då en dag så får hon möjlighet att pröva den här lilla add-on drive som heter My Learning Plan. Och då får hon själv sätta en liten smiley som en liten markering. Hur känner du inför din berättelse? Och kommentera varför du tycker och tänker som det gör. Nästa steg är att kamraterna får ge kommentarer och feedback. Läraren får ge feedback. Sandy kan gå tillbaka och redigera, skriva till, ändra. Kanske välja en ny smiley och kanske känna att ja, men det här kändes som en lite bättre. Och få utvärdera själv, det här känner jag inför min berättelse. Och sen slutet blir att det här sparas så Sandy kan sen gå tillbaka och se. Men det här kan jag. Det här kändes bra förra gången. Här är jag nu. Vad är mitt nästa steg? Att få se en liten egen process där man kan följa och känna att jag lyckas i skolan. Och jag har som sagt inte riktigt någon bra lösning ännu. Men det jag lärde mig här på akademin var ju att våga tänka stort. Och det jag älskade var det här uttrycket, ett Flintstone. Alltså att man kan bygga en bil och så kan man springa lite själv med fötterna. Alltså det gör ingenting om det inte funkar riktigt exakt perfekt ännu. Men vi kan få köra med en Flintstone-bil ett tag och så får vi se vad det blir av det. Utan att tappa modet. Och så lär jag mig 2 ord som jag också tycker väldigt mycket om. Yes and. Alltså att se möjligheter. Ja, det är bra. Och vi kan fortsätta. Vi blir aldrig färdiga.
Och jag tror det är en... Oh, just det. Raquel. Tack. Jag glömde presentera mig själv. Mm. Oh, just det. Vem är du, Raquel? Jag är ju en, som att säga, gammal mellanstadielärare. Jag har jobbat som lärare i många, många år. Jag har ju sett den här utvecklingen. Och det kan ju kännas lite frustrerande, men skolan har utvecklats väldigt, väldigt mycket. Och tyvärr tappar vi den här glädjen. Det har blivit väldigt mycket bedömande. Och just nu så jobbar jag som IT-pedagog. Och jag försöker också att gå in i klassrummet och stötta pedagoger. Och få känna det att ja, man kan ta det där lilla, lilla steget. Alla behöver inte ta ett jättekliv, men att våga ta de där små utmaningarna varje dag och känna att man får misslyckas och man får pröva om. Jag måste berätta, idag just har jag kört programmering med årskurs 3 och det är fantastiskt härligt att få se dem, att de vågar misslyckas och pröva och testa och hjälpa varandra. Så det, ja, det är fantastiskt roligt. Mm. Och jag vill passa på att tacka deltagarna som har varit med, för att det här tycker jag är det bästa sättet att sprida någonting. Det är att berätta en story från sin egen upplevelse. Och jag tycker att bara höra det här på svenska den här gången, så blir det på något sätt, det går in i hjärtat. Att det vi gör är att förändra utmaningar som vi möter i skolvärlden. Så tack så mycket för allt deltagande. Så nu har vi en liten kort show and tell, och jag har tagit in er till den här som heter Chrome App Hub. Och ni ser högst upp här att det finns idéer, appar och om själva den här. Och så finns det kategorierna utbildare, administratörer och även de som är utvecklare, programutvecklare. Nu är jag på idéer, och när man väljer en av de här så ser ni den här filtreringsnivån, som är idéer, och ibland kallas det här för Spark. Så ni ser att det finns massor med olika alternativ för att se på olika appar och olika saker. Så till exempel kanske vi har träning på att tala och lyssna. Så ser ni då att då filtreras det med ett gäng appar som passar för den här biten. Och så kanske man säger att det här är specifikt för yngre åldrar. Och då ser ni att nu har den här filtreras lite annorlunda. Appar. Så hörde vi precis här nu att Peter pratade om att det kan ju vara så att när man ska undervisa matematik och så säger man att det ska vara på svenska, eller möjlighet att välja språket svenska, för apparna kanske inte alltid är på svenska. Och så säger vi att det kanske är 8-10-åringar. Och som vi ser här, nu råkade det komma ut 2 stycken av de här som då ska vara ett sätt att arbeta med matematikappar som man kan titta på och se om de passar. Och det här som är om själva AppHub, så har man ju upptäckt att det är väldigt många lärare som faktiskt säger att det är så mycket att välja på, så man hittar inte rätt i den här djungeln. Och det är tänkt att jag ska lösa. Om vi nu går vidare till kategorin utbildare, så ser vi att då står det lite så här idéer om att hur man kan delta och sprida sina egna idéer och hur de här resurserna tagits fram. Administratör tycker jag är lite spännande, för då är det som skola att man kan faktiskt se, jag ser att jag klickat på de här, att det här är den som heter Google Science Journal. Här finns det en som heter Toontastic, så att det är olika sätt hur man kan jobba med konceptet kring Chromebook. Och så fortsätter man här nu med några tips och frågor. Och bland annat så hade jag en fråga uppe idag som är med att hur gör man med licenser som har avgifter? Eftersom i Play-butiken så behöver man registrera ett kontokort. Och rekommendationen jag fick där då var faktiskt det, just det här att kontakta den som utvecklar det, för att de har oftast en lösning där man kan få en sån här voucher code, så att man som användare anger sin kod. Och när det motsvarar ett visst antal licenser, så när de koden har använts så många gånger, så slutar de fungera. Så att det är ett bra sätt att slippa registrera ett kreditkort i Play-butiken. Utvecklarna kanske inte berör oss, men även där så finns det då idéer om hur
ska man kunna lägga till snabbare den här app-hubben på ett korrekt sätt. Så det var allting som jag tänkte nämna nu, så hoppas jag att vi ses nästa gång.